when I really allow myself to feel the emotion of what I'm seeing, changes that are happening, the impact that's happening, it's quite a traumatic experience, I think. And, there's increasing recognition of the trauma that conservationists are going through. 3, 2, 1, go! I mer än 20 år har marinekologen Tessa Hemsson sett den globala uppvärmningens påverkan på korallreven med egna ögon. En syn som blivit allt svårare att hantera för de som kämpar för att bevara dem. Det är till och med myntats ett relativt nytt begrepp som man kallar för reef grief. För att det är så många som kanske har forskat på korallrev i 20-30 år och sett mycket tidigare också stor mänsklig påverkan. Men den här globala påverkan och att det massblekning i så himla stor skala så pass ofta har fått många att misströsta väldigt mycket faktiskt. Det första globala massblekningstillfället inträffar på slutet av 90-talet och det andra 2010. Men det är den tredje och fjärde massblekningen som räknas som de mest extrema. I was working in the Centre of Excellence for Coral Reef Studies in Australia while I was doing my PhD, finishing up, when the bleaching events happened in 2016-2017. So there were back-to-back years of extensive bleaching on the Great Barrier Reef. Many reefs died, severely impacted, and the director of the institute was flying surveys up and down the reef. And then many of my friends and colleagues were out on the reef diving and ground truthing what they were seeing from the air. So, if they'd see a particular shade of white or light reefs, they'd go into the water and go and survey, see what the extent of the damage was. And I was in the Centre of Excellence and getting this information coming back real time from people that I know and trust and understand their expertise. It was overwhelming. And it shocked me how I had to numb myself to the reality of the situation to be able to deal with it, because the information that was coming in was just too much to comprehend. The first bleaching event, which I witnessed, which was very impacting to me, was 2017 in Maldives. And I happened to be surveying some reefs. And it was devastating because I previously worked with coral restoration projects in Maldives. To experience firsthand when the reefs are going quiet, it's quite saddening. And I know people that actually have resigned and left because they can't take it anymore. När Tessa och Sylvia bevittnade den tredje globala massblekningen hade världen precis passerat 1 grads uppvärmning. En gräns där risken för att korallreven ska börja kollapsa ökar rejält. Men det finns också en övre gräns vid 1,5 grad där kollapsen snarare är ett faktum än ett överhängande hot. Och den gränsen närmar vi oss nu. Världen har för första gången passerat 1,5 grads uppvärmning under en sammanhängande 3-årsperiod. Och samtidigt pågår den fjärde och hittills värsta globala massblekningen som korallreven utsatts för. Så det kommer bli värre innan det kan bli bättre. Det kan man lugnt säga. Men det finns fortfarande fina korallrev kvar att kämpa för. Och kan vi få temperaturkurvan att böja efter att ha passerat 1,5 grad med riktigt ambitiös klimatpolitik, då kan vi också ha korallrev kvar som kan sprida sig när situationen börjar se bättre ut igen. Det hänger fortfarande på vad vi människor gör. Och Sylvia tänker inte ge upp. För henne är det viktigt att hålla fast vid det som ändå är hoppfullt. Framgångarna som görs och kunskaper om korallerna som hela tiden byggs på. Till exempel har vissa koraller överraskat forskarna genom att vara mer värmetåliga än man trodde för bara några år sedan. I've also left a couple of diving trips crying, but it's very important to talk about it with colleagues and friends and look at the positive things and keep going, and try to stay hopeful and spread a message of hope. Och att hålla fast vid glimtarna av hopp och hitta det som inspirerar till att fortsätta arbeta är viktigt även för Tessa. Och mycket av den inspirationen hittar hon där, under ytan. There's so much that we just don't know, that we've never seen before. And I would not
want to get to the end of my time on this planet and not know that I'd experienced as much of that as I possibly could, done as much as I possibly could to share that with people around me, to inspire change, to give it the best shot that I can, and to make a difference.